Så där, då var vi live och igång för ett nytt söndagsavsnitt här på Patreon med en liten gäst idag, nämligen Erik, också, oj dubbel, även känd som Aktieungdom på Instagram. Ja, precis. Så det är ju kul med lite nya ansikten, höll jag på att säga här. Vi visar inte ansikten här idag som ni ser, men nya röster då framförallt. Precis. Och, som vi sa, som Tobbe sa här i inledningen, så går han ju under namnet Aktieungdom på Instagram. Väldigt duktig på sin fundamentala analys och tycker att han förtjänar en följerek, helt klart. Jag har ju slängt upp några gånger på storyn faktiskt. Men kanske nog att vi ska prata, Tobbe, vad säger du? Vi kan lämna över taktpinnen till Erik här, så kan han dra en liten presentation av sig själv. Det tycker jag. Ja, men tack för den fina introduktionen. Som sagt, jag heter Aktieungdom på Instagram, hänger lite på Twitter och så vidare också. Men idag ska jag först berätta lite om mig själv, och sen har jag med mig ett riktigt intressant case som är väldigt relevant i tiden just nu också. Så att det ska ni se fram emot. Men för att berätta lite om mig själv, jag är 20 år gammal och studerar till läkare. Men jag har haft ett intresse för ekonomi och börsen nu kanske i 9 år. Och egentligen handlat själv i 5 år. Och egentligen sista året har jag varit analytiker åt en studentorganisation här i Göteborg. Så att jag kan berätta lite hur jag kom in i aktier faktiskt. För att det började väl egentligen med att jag alltid tyckte det var kul att handla. Så att det var, jag spelade CS när jag var 11. Och i CS kan man byta vapen med andra, och så är vapnena i värda olika mycket pengar. Så där på något år spelande då, så bytte jag upp mig från 50 kronor till 4000. Och det tyckte jag förstås var jävligt kul, men det var ju inte bra avkastning på den tiden, kan man ju säga. Så då har jag alltid letat nya sätt att hitta avkastning. Och då egentligen så kom mitt intresse för datorer och kombineras med aktier ungefär när jag var 15. För då hade jag läst det här att AMD kommer gå i konkurs, AMD är skit, står det alla i tidningar liksom. Men som datorintresserad då, så visste jag ju att deras nya Zen-arkitektur var på väg ut, och ryktena som fanns var ju antingen att de var dåliga och bra, men då när man är lite van med att läsa på om någonting så vet man ju vilka som är trovärdiga. Så då fick jag den uppfattningen av att det här kommer bli bra. Och då tänkte jag, vad fan, om marknaden, eller om människor tror att det kommer gå i konkurs och vi som är intresserade tror att det kommer gå upp, då här är ju något typ av informationsskillnad. Så att då tänkte jag, vilka är det som gynnas på att det går upp? Jo, det är ju de som äger aktien. Så då började jag kika lite på aktien där på 1,5-2 dollar vad den kostar, och nu är den väl 90. Så att tyvärr köpte jag inte mycket, men det var det som fick mig att registrera ett konto på Avanza, det när jag märkte att det liksom den stora massan kan ha en helt annan bedömning än de som faktiskt kan aktien kan ha för bedömning. Och det där var inträdet in, inkörningsporten så att säga. Ja, precis. Det var min gateway drug där med AMD. Och sen börjar man ju direkt handla på smålisterna i Sverige. Och det gick ju kanske inte så bra där när man börjar med 300 kronor och sätter in det i Bahnhof utan att tänka på att det är 7% courtage när man köper och säljer. Men det var ju en bra läxa att lära sig med 300 kronor liksom, för sen nästa köp var 3000 och sen är man ju uppe i 10D och 10 gånger D liksom. Så att det är alltid bra att börja smått, tycker jag. Absolut. Ja, härligt. Så AMD på 1 krona, och idag kanske du har ett nytt spännande case som kan göra liknande resor. Det har gått bra hittills, men det kanske har ännu mer att ge. Så ja, grymt. Ja, jag kan hoppa in i det direkt om det är bra, ja, så. Du kan köra lite mer presentation om du har något mer som du tycker är nice att berätta, så att säga. Jag kan prata lite mer om Aktieungdom. Det är ett konto på Instagram jag har haft sedan början av 2020. Så det stämmer väl överens med de flesta började kolla på Finansinstagram också, kan man väl säga. Men där har jag första året ägnat mycket tid till att göra lärorikt content. Förklara hur olika multipel arbitrage fungerar och vad en ränta är och vilka aktier som gynnas av vilka trender och så vidare. Nu på sistone har det väl blivit lite mer aktivt i story där jag delar nyheter.
tankar om företag. När jag är med i olika poddar så kanske jag nämner det där. Lite så här, det är ett sätt att följa marknaden och följa aktierna jag följer helt enkelt. Sen har det blivit att jag skriver lite på Twitter också. Men där är väl samma princip. Och sen så gör jag analytiker där i Chalmers Capital Management. Så där publicerar vi olika analyser på olika bolag. Det har varit Cellink och Iricity och Intervac också faktiskt. Och så vidare. Jag har ju följt några av dem där. Ni har ju prickat dem ganska bra måste man säga. Ja, men det har gått rätt bra. Det får man säga. Det måste man säga. Och har du några typer av bolag som du handlar mest om man säger? Jag vet att du också till exempel gillar Evo Embracer som en annan. Men du har ganska brett spektrum måste man säga. Alltså en hel del teknik och sen kommer in på mer de här medtech och biotechbolagen. Ja, nej men visst. Jag tycker som sagt då att det är svinkul med datorer och jag gillar verkligen teknik. Var ju tidigt inne i blockkedjor och så vidare men sålde också alldeles för tidigt så det hjälper inte så mycket. Men i alla fall, jag har ju det intresset för teknik och jag spelar en del datorspel själv och sådär så att jag kollar på den typen av bolag. Men nu också har man ju märkt det att jag, både för att jag studerar inom medicin och även för att jag har intresse av det så blir det ju då att man kan kombinera det här av vad tycker man är kul med mjukvara. Och så inser man ju då att, och jäkla min professor här använder ju sig av den här robotkirurgikniven liksom. Och då kanske man läser på om det bolaget. Och det blir ju då att jag har expanderat mitt intresseområde ganska rejält. Så att... Det är naturligt sådär också. Att... Ja, men så är det. Sen jag håller mig borta liksom från tidiga läkemedelsbolag, det går inte att fatta. Jag håller mig borta från... Parans och den typen av aktieraketer, aktier. Men jag gillar att ha ett brett fokus. Och nu, om vi bara ska ta ett exempel från nutiden då. Att jag har hittat ett omvänt förvärv i princip i USA på en e-handlare av vitvaror. Och det är ju inte någonting man köper varje dag. Men där handlar det ju om att jag har hittat det. Att som det ser ut idag så handlas det på PE3 och skulle det spädas ut fullt med alla varianter så är det PE10 på årets resultat och det känns ju inte heller jättedyrt. Så att ibland kan jag handla sådana också men ja, det är väl mest teknik och medtech här i Sverige som gäller. Ja, det var de där Godecker va, eller vad de hette. Ja, men precis. Hade inte de en ganska fin vecka här senast då? Ja, den var nog plus 40% och sånt där så ja. Att... Det var ju ganska fint. Sen har den ju varit minus 95% året innan i princip. Men det är ett nytt bolag nu när de har spett ut. De ökade ju antalet aktier med 2000% och sånt där. Så att det är ju det är inte samma bolag. Ja, men spännande. Kul här också att få höra lite om Intervac som du ska presentera idag. Har ju hört mycket om bolaget i olika börspoddar och är ett ganska populärt bolag på Twitter också. Så utan att ha läst på mycket själv om bolaget så känns det som att man har lite koll på bolaget ändå. Det ska bli kul att höra från dig då som är mer insatt. Absolut, men då kör jag igång. Ja, det gör så. Hoppas ni ser min skärm. Jag har ägt Intervac nu i 1,5 år. Det har varit en fantastisk resa, men jag tror det finns mycket kvar, så det är nog värt att lyssna. Nu hoppar jag till nästa slide direkt. Så upplägget på dagens presentation tänker jag, vi tar lite bakgrund, hur funkar bolaget, vad löser de för problem? Sen snackar vi om hur bra är deras produkt och hur ser värderingen ut, vad har de för framtidsutsikter egentligen? Och... Om vi tar lite översikt så är Intervac ett Uppsala-bolag som traditionellt har bestått av distribution av läkemedel till olika djur. Men på senare tid, då, egentligen de senaste 15 åren, så har de hållit på att utveckla egna vaccin. Och nu är det så att redan på fredag så förväntar jag mig att de ska få ett av de vaccinen godkända. Och då skulle det bli Sveriges första bolag att någonsin godkännas av Europeiska läkemedelsmyndigheten. Så att det är en riktigt stor dag som kommer nu på fredag.
Bolaget som helhet har tre kandidater. Som sagt, det är Strangvac då, som ligger otroligt nära godkännande. Sen finns det också två stycken till vaccin. Ett för grisar och ett för ko. Och det är ju också två stora marknader. Det finns 1,2 miljarder grisar på jorden och ett par hundra miljoner kossor. Så att även om man bara når några procent av dem, så kan det bli ganska betydande försäljning. Det finns lite patentbekymmer där runt grisvaccinet och så vidare, men jag tror att man löser det. Och i den här presentationen kommer jag egentligen bara räkna på Strangvac, men jag vill bara att man ska tänka på det, att det finns två gigantiska områden som finns utöver det som går att räkna hem i det här bolaget. Då, för att förstå Strangvac och vad det löser för problem, så måste man förstå vad kvarka är, och man måste förstå varför man ska ha vaccinet. Och kvarka är en mycket smittsam hästsjukdom som orsakas av en bakterie, Streptococcus equi. Och sjukdomen ger upphov till feber, svullna lymfkörtlar. Det kan ge upphov till fula sår med varbildning. Och då tänker man, det kanske inte är så jävla farligt, men faktiskt är det så att 1-10% av alla hästar som får det dör också. Och det vill man ju helst inte. Både för att det är kostsamt, det är en stor emotionell förlust, och kvarka har lite av stigma, så att om du får kvarka en gång till stallet, så kanske folk blir mindre intresserade av att flytta sina hästar dit och så vidare. Så att det är inte någonting man vill ha. Jag har också med lite här längst ner på skärmen att ett utbrott kan kosta över 50 000 kronor i en häst då. Och då kan man ju tänka sig att det är värt att vaccinera ett par hästar några gånger. Och man vet att det kan kosta 50 000 om det går fel. Ja, och kvarka, det sprider sig väldigt lätt, och det är väl därför det är en stor risk. Det kan spridas mellan hästar som går i samma hage. Men det kan också sprida sig mellan hästar som aldrig ser varandra. För det räcker med att en ryttare får lite kvarkabakterier på sin handske, och sen går han och klappar den andra hästen på andra sidan stallet, och så smittas det dit, och sen så åker man på en tävling med ena hästen och klappar på en annans häst, och så helt plötsligt så har du flyttat den här smittan ganska långt. Och i och med då att den sprider ganska väl, så kan det här bli stora problem. Man kan behöva isolera hästar i flera månader, man kan behöva ställa in tävlingar och så vidare. Så att det kan bli stora bekymmer med kvarka, och därför vill man ju gärna göra sig av med det. Och då kanske traditionellt man har spritat av grejer och så vidare, men det är ju väldigt nice om man bara kan ge en spruta en gång om året och vara nöjd med det. Och ja, Strangvac är då Intervacs lösning på det här problemet. Det är ett sjukt effektivt vaccin, får man faktiskt säga. Det har egentligen inga bieffekter. Det kan vara lite förhöjd temperatur, men jämfört med sjukdom så är det minimalt. I de tester man har gjort kliniskt så har de haft 94% efficacy då. Och det kan ni se här på högra grafen i bilden. Där är i rött en häst som har blivit infekterad med kvarka utan att få vaccin. Och i grönt en häst som blivit påverkad med kvarka och har fått vaccin. Och då kan man ju se att den som har fått vaccin behåller ju relativt normal temperatur. Och för att återgå till det som står på vänster här, så då, man får skydd i 12 månader ungefär, och de här testerna har gjorts på över 100 hästar som har fötts upp för detta, så det är ju ganska, ganska seriösa studier. Och det har funnits vaccin tidigare på marknaden, och det finns fortfarande, det finns från amerikanska läkemedelsgiganten Zoetis, för detta Pfizer då. De har ett vaccin, det har ungefär 50% efficacy. Men problemet med det vaccinet är att det finns några procent risk att en frisk häst blir sjuk i kvarka av att ta vaccinet. Och det här har att göra med att man använder sig av levande kvarka då, för att försöka få kroppen att vänja sig med det. Lite som om man går och tar på en kolera-patient och så vidare. Och det gör man inte. Men så det har funnits innan, och de har faktiskt sålt en del. Men de har aldrig rekommenderat som behandling, eftersom risken finns att smitta en frisk häst. Och då löser man ju det här problemet med att ha ett säkert och effektivt vaccin som Strangvac. Och därför drar jag då slutsatsen att de blir ensamma på marknaden. Då kan vi prata lite mer om Strangvac.
av totalt 21 ansökningar till Europeiska läkemedelsmyndigheten för veterinärer godkändes 20 stycken år 2020. Så det är över 90%. Och den sista, den drogs tillbaka, så den blev inte ens nekad. Tidigare har det kanske inte varit exakt lika bra som det har varit 2020, men det har ändå varit 90% eller mer positiva besked bland ansökningar som inte dragits tillbaks. Och då kan vi notera det att Intervac har kunnat svara på alla deras frågor i tid. De har aldrig fått några förseningar och det finns ingenting som tyder på att de inte skulle bli positiva nu på fredag. Då jag förväntar mig besked. Så varför då ska man vaccinera förutom allt det här med vinsten för att man inte blir av med sin älskade häst och behöver betala 50 000 och så vidare? Jo, om vi kan se grafen här till vänster så visar det antalet kvarkutbrott i Sverige och antalet fall. Och det varierar lite mellan år och år, men det är ändå ganska märkvärt om det är ungefär 60-65 stall varje år som tvingas isolera. Säg att det är 65 ridskolor som måste stänga ner, då är det ett jävla bekymmer. Så att det finns uppenbarligen ett problem med det här. Och om vi bara kollar på antalet fall hästinfluensa som jag visar här till höger istället, så då snackar vi om kanske 80 fall, 80 till 40 fall 2007-2008. Och då tyckte man att det var värt att införa ett vaccin, att det var obligatoriskt att vaccinera med start 2009. Så antalet fall kvalka skiljer sig inte från antalet fall hästinfluensa innan man införde krav på vaccination. Och då är lite min tes här då att 2009 gjorde ju under för hästinfluensa med det obligatoriska kravet, och jag skulle inte bli förvånad om man inför samma krav här på hästkvalka om ett par år. Och då skulle man ju då ge Intervac som ensam aktör återkommande intäkter och hos väldigt många hästar. Om man gör det här i hela Europa så snackar vi ju miljontals hästar som har obligatoriskt att de ska vaccineras. Ja, då är det en rätt trevlig position på marknaden, måste man ju säga. Ja, men det får man ju säga. Det finns ju som sagt konkurrerande vaccin, så man kanske inte kan ta 1000 kronor sprutan, men man kan ju ha en premievärdering för det. Det tycker jag. Då kan vi prata lite om potentialen, för det är ju det alla är intresserade av. Och det finns 60 miljoner hästar i världen. Jag väljer att tro att Intervac kommer sälja till länder som har 17 miljoner av dessa. Och där tror jag ju förstås inte man kommer ha 100% penetration, för det har man ju inte ens med obligatoriska vacciner idag. Man kan säga kanske 30-60% av alla hästar i de här länderna får olika typer av veterinärbesök, om det nu är vaccination eller om det är omhändertagande och så vidare. Det kan jag inte säga, men mellan 30-60% i de här länderna. Jag är ganska optimistisk här, då säger jag att 9 miljoner hästar kommer bli vaccinerade med Strangvac år 2029. Och det är alltså 54% av alla hästar i de här länderna jag kikar på. Och det här är ju då som sagt återkommande intäkter, och man har patent till 2031 också, så att det här är man helt ensam om troligtvis. Ja, och för att kunna sälja så har man en egen försäljningsorganisation, men man har också distributionsavtal. Och då skrev man ett här i Europa bara för någon månad sedan. Då skrev man det med Dechra Pharmaceuticals, och det är den åttonde största distributören i Europa. Men de är fjärde störst inom hästar. De har också en tillväxt på typ cirka 10%, som är 10-15%, och det är ju dubbla vad konkurrenterna har. Och den inriktningen de har på hästar idag gör att de är i väldigt god kontakt med veterinärer. Och eftersom när man ger vaccin till hästar så måste man en veterinär ge det. Så det är väldigt bra att veterinärer vet vad de ska ge. Och avtalet med Dechra är 5 år långt. Så då kan man ju tänka sig då att när man har kommit igång med försäljning i andra länder, om vi tänker USA, Australien, även om man hade kört en royalty till Saudiarabien och så vidare, så kommer det här, man kommer ju ha ganska stor försäljning år 2026. Så då kanske man har möjlighet att omförhandla och få lite bättre pris, kan jag tänka mig. Annars kanske man väljer att gå till en annan aktör också. Kanske de största vill ha ändå, när man har visat sig.
Ja, precis. Dekra, ungefär 7% av deras verksamhet är hästar. Medan Zoetis kanske har 2-3%. Så att man har valt en aktör som verkligen har fokus på det man håller på med. Och det känns väldigt bra tycker jag, även om jag kanske inte trodde att det skulle bli Dekra innan nyheten kom då. För att kika lite på estimat, för det måste man ju göra om man ska veta hur man ska värdera en aktie. Ja, Och precis. då kan jag ju konstatera det att vi är i början av resan. 2021 kommer inte vara ett jättespännande år. Även om man får godkännande så är det nog väldigt få som kommer vaccinera i år. Det saknas både kunskap, det saknas medvetenhet, det saknas tillräckligt många doser ens för att kunna sälja miljontals. Man har ett antal doser uppbyggt, men det här är ju någonting man kommer behöva fortsätta jobba på när man får godkännande. Och sen får vi också tänka det att det kommer godkännas nu. Och om man får ett positivt utlåtande från EMA så ska det gå till kommissionen och då tar väl det 2 månader innan kommissionen ger godkännande. Och sen efter kommissionen har gett godkännande så måste distributören få tid och så vidare. Så att det kommer nog inte säljas jättemycket i år, men det är ju väldigt bra att det har varit godkänt ett helt år sedan när det kommer till nästa år när man ska vaccinera på riktigt. Och då känner jag att 2022 kommer bli någon typ av ett år där några kommer testa det. Det kommer inte vara några krav, men man kommer inse fördelarna med vaccinet. Men det är då 2023 som jag tror att det börjar på riktigt. Då inser Svensk Ridsportförbund och inser FEI i Europa att det här är ju något att ha. Så att då börjar man införa olika rekommendationer och obligatoriska krav på att man ska ta vaccinet. Man börjar också enligt mina estimat med lite småskalig försäljning i USA. Om jag inte minns helt fel så börjar man även i Australien 2023. Men USA och Australien då, de börjar egentligen komma igång 2024. Och sen är det ju en fråga om att bara skala upp det här i olika europeiska och amerikanska länder många år framöver. Och jag ska bara poängtera att det här är siffrorna för Strangvac, som sagt hästkandidaten. Men man kan ju tänka sig att man lägger till, jag vågar inte säga några siffror egentligen nu, men släng på 25% i höjden på de här staplarna. Om du väljer att räkna in grisar kanske. Så att där har ju någonting jag inte räknar med som kan ge ganska mycket potential. Ja, men för att kunna göra en vettig analys får man ha ett antagande mer än omsättning. Och jag har valt att använda mig av en DCF-analys som egentligen då handlar om att ta reda på vad kommer den här aktien generera för värden under en 10-årsperiod? Och om jag köper de här värdena idag, hur mycket ska jag betala? Och då tänker man då kanske att man inte vill betala. Säg att man kommer tjäna 1 000 spänn över en 10-årsperiod, då vill man inte betala 1 000 kronor idag. För att de pengarna kommer ju vara värda mindre om 10 år, så då kanske man bara vill betala 750. Och det är det man gör med en DCF då, så man diskonterar baks vad den totala mängden pengar ska vara värda idag. Och då har jag använt mig av ett antal antaganden. Bland annat har jag en EBIT-marginal på 72%. Och det har väl egentligen att göra då med att man räknar på cost of goods sold, alltså att tillverka vaccinen på ungefär 20%. Sen är det lite personalfrågor och så vidare, men det är ju mycket distributionsavtal och så vidare, så att det tynger inte jättemycket. Sen räknar jag då med att det sker 1,4 vaccinationer per år. Och det är någonting jag fått en del skit för när jag publicerade artikeln från början. Då är han storägaren Hans Isos, han äger väl 2% av aktierna i bolaget. Han sa det att då har jag druckit för mycket rödvin för att det kommer vara minst 2 gånger per år. Ja, Men Isusen är ju duktig, vet man ju. ja, Jag han är ska jävligt duktig. säga Man blev ju livrädd när han sa så. det Det här. får man ju säga. Det Men var ju bra faktiskt. dock att han hade estimaten högre upp än vad du själv hade. Ja, men Så att det absolut. inte var åt andra hållet, det hade varit Ja, men tråkigare. precis. Men sen är det faktiskt så att vdn har kommit ut här för någon månad sedan eller två och sagt att han räknar med 1,3 till 1,5 vaccinationer per år. Och det, ja, förvisso ligger det lägre än vad Hans har, så jag vet inte vad han har för riktkurs, men han kanske får sänka den lite. Men han vågar äga långsiktigt även efter han fick veta detta, och det gör jag med.
I alla fall så räknar jag med att Interwack omsätter ungefär 150 kronor per dos. Så får man ursäkta min dåliga huvudmatta, men 215 kronor och sånt där per häst om man vaccinerar. Och som sagt, DCF:en, den ger mig ett motiverat värde på 150 kronor idag. Och aktien stängde runt 78-79 tror jag i fredags. Så det är 90% uppsida ungefär. Och ja, detta är väl egentligen på vad den ska vara värd idag. Men man brukar väl ändå säga att inom 12 månader då så borde det vara 90% uppsida. Och som sagt då, skulle övriga projekt inom till exempel grisar och kossor godkännas, så bara försäljningen från dem skulle nog kunna motivera en aktiekurs över 200 kronor. Och sen får man ju tänka då på att det kanske stärker de andra rättigheterna bolaget har. Den här vaccinplattformen som man har till exempel, den måste ju vara, få något typ av värde om den har lyckats ge godkännande för 3 av 3 läkemedel och så vidare. Så att, men bara rent försäljningsmässigt då, så kan man nog kanske tänka sig 200 kronor eller mer om de lyckas. Och sen har jag lite ytterligare tankar här då. Kan man förvärva ytterligare kandidater kanske? Jo, det är väl möjligt. Problemet med att förvärva ytterligare kandidater är väl då att om de är byggda på en annan vaccinplattform så blandar man ju lite sådär. Jag tror en av styrkorna man har är att man kanske utvecklar ganska bra med det man har. Men samtidigt, ja, det är ingenting jag förbiser. Man har ju lyckats väldigt bra med det man har gjort hittills. Så att om man kan ta in andra kandidater och stärka dem, så skulle det kunna vara väldigt relevant för ett noterat bolag. Både multiplarbitrage och så vidare. Sen har man ju haft den här gamla distributionsverksamheten som man har blåst liv i igen nu för att distribuera Strangvac. Man kan ju tänka sig att den vill expandera och distribuera andra vaccin. Det skulle kunna skjuta upp omsättningen en del. Sen har jag med någon fundering där om att utnyttja vaccinplattformen. Och där vet man ju inte vad bolag kan få för sig, men där kanske man vill licensiera ut den eller så vidare. Men det finns ju en del värden här i bolaget som finns utöver bara de projekten man har. Det får man ju ändå säga. Och då har vi ju lite frågan om DCF. Är det ett vettigt sätt att värdera aktier? Och då kan jag säga att det tycker jag ish. För att det är sjukt svårt egentligen att uppskatta vad man kan ha för kassaflöden 2029. Men i det här fallet anser jag faktiskt att det går, just på grund av att man kan estimera ungefär hur många hästar som ska vaccineras och så vidare. Men DCF:en är jävligt trög. För när jag skrev min första analys på Interwack och publicerade den i december förra året, då hade jag en riktkurs eller motiverat värde strax över 100 kronor. Och egentligen det enda jag justerat sedan dess för att få 150 idag är ju att jag har sänkt diskonteringsfaktorn från 11 till 9%. Och det gör man om man tror att risken har minskat i bolaget, att de kan, den riskfria räntan blir lägre och så vidare. Och det har jag gjort eftersom sedan dess har det kommit distributionsavtal och kommit ja, just det, 150 räknar jag med efter godkännande då. Så att då räknar jag med godkännande. Jag räknar om att det har kommit mer nyheter om andra vaccin och att prisbilden har bekräftats och så vidare. Så egentligen utan att ändra någonting markant i analysen, så har jag kunnat skjuta upp det motiverade värdet 50%. Så det är väl lite konstigt här att det kan vara så lätt i en DCF hur att den är eftersläpande. Och skulle man tänka sig då att Intervac växer ännu mycket mer och då förtjänar samma WACC som AstraZeneca har, då skulle de helt plötsligt ha motiverat på 300 kronor. Men det är förstås, den skulle ju kunna sänka sig igen, och då får man ju lägre. Så att det är ju en liten trubbighet där. Så då tänkte jag egentligen att jag kunde visa det med mer traditionella EV-EBIT-mått, eller 10 gånger EBIT. Och om man räknar då på att bolaget kanske, ja, men 2025 så ska de vara värda 10 gånger sin EBIT. Då får man en dubbling av dagens marknadsvärde. Och det motsvarar ungefär då 160 kronor. Så att skillnaden mellan det och DCF är ju ingen markant. Men kommer man till året 2027 då och tycker att då ska de fortfarande vara värda 10 gånger EBIT. Ja, då tycker man ju helt plötsligt att den ska tredubblas från dagens. Så då är det ju att den ska
öka 50% på 2 år där, de mellan de 2 åren. Så att det kan nog vara intressant på lång sikt också. Men i verkligt fall, jag tycker det är lite trögt det här med att försöka hitta vad man ska värdera med DCF eller EV/EBIT och så vidare. Men man kan ändå säga på något sätt att det inte låter helt orimligt att, att det blir någonstans där runt 150. För att det är ungefär där man handlar. Både med DCF och med gånger EBIT. Ja, det är egentligen nog allt jag har att säga om case. Jag kan lämna en liten disclaimer här, att jag äger aktier i Intervac. Det har jag gjort sedan den kostar 20 kronor ungefär. Och jag har ökat ungefär på 20, 40, 60 och 80 kronor eller något sånt där. Så att jag har varit med under resan och tänker vara med ganska länge till om det inte är så att det ändras något kraftigt fundamentalt. Jag kan också säga det att jag har skrivit en mer utförlig analys som sagt, och den kan man läsa på nätet, och då kan man googla CCM Research Intervac. Och sen vill jag då som sagt alltid säga att glöm aldrig att göra er egen analys. Det finns många aspekter i detta, och jag kan också rekommendera att läsa andra analyser. Danske Bank har gjort en analys och den är väldigt bra på att förstå marknaden, även om jag kanske inte håller med om riktkursen och så vidare. Och Introduce har gjort en analys, så de kan absolut vara värda att läsa. Och sen lämnar jag upp mina sociala medier här igen, och man kan hitta mig på Twitter på Erik Sandström _, eller som ni känner mig på Instagram som Aktieungdom. Mm. Och det var inte vakt där faktiskt. Det var alldeles grymt. Ja, väldigt spännande case. Och som vi nämnde här innan, så är det ju säkert kul för lyssnarna att få höra om någonting annat som inte är gaming, iGaming eller teknik överlag. Även om det är väl teknik i sig här också, men lite uppfriskande måste man ju säga. Och vad skulle du säga är, om du får pinpointa ut de största riskerna här för caset Intervac, att det inte skulle gå vägen eller fylla upp dina egna estimat? Ja. Ser du som de största guppen längs vägen så att säga? Kan man skriva en sån här 4 sidor risker-grej som finns i de här betalanalyserna, då kan man ju hitta på lite fake-anledningar sådär, men jag ser det ju ganska troligt att man kommer få en godkännande. Jag tror man kommer lyckas hitta nya distributionsavtal och så vidare. Problemet är egentligen inte kopplat till vad bolaget själva lyckas, utan det är ju om då marknaden anser att det finns ett behov av kvarkavaccin. Alltså om alla ridsportorganisationer faktiskt ställer sig bakom att det ska bli obligatoriskt krav och så vidare. Jag tror det är det som är det viktiga, inte så mycket operationella risker utan snarare då risker i mottagande av marknaden. Mm. Och det är väl risker lika stora som bolaget, eller kanske till och med högre, för de är ju svårt att göra något åt. Mm. Jag ligger ganska högt i vad jag tror marknadspenetrationen blir inom de länderna som jag har kikat på. Samtidigt har jag liksom inte riktigt kikat på alla världens länder, så lyckas man sälja till några till utöver det och så vidare, så den tror jag lite det kan ta ut sig där. Mm. Men det är ju största risken att det är adoptionen liksom. Mm. Ja, det känns ju rent spontant som att marknadspenetrationen bör ju vara rätt bra. Vi såg ju där ju exempel som du hade i början när det kunde kosta upp till 50 000 då, om din häst blev drabbad. Och sen så hade du räknat på 200 kronor per spruta ish. Ja, alltså det blir nog att man betalar som konsument kanske typ 300 kronor och så tar veterinären en avgift för att ge sprutan. Men så räknar jag då med att ungefär att Intervac får 150 kronor per dos ungefär som de säljer. Mm. Men relativt, om man är lite risk-reward, om man har lite risk-reward-tänk, så känns det ju som hellre några hundralappar än en potentiell 50 000 lapp någon gång i framtiden. Mm. Ja. Precis, och man börjar väl med att sälja kanske till hästuppfödare som har 100 hästar. Får de in en häst med kvarka så är ju hela verksamheten körd. Och då tar man nog hellre och betalar några hundra per häst istället för att riskera att bli av med hela sitt liv då. Sen ridskolor och samma sak och så vidare. Precis. Ett relativt tacksamt case måste man säga att räkna på, känns det som, med
ganska bra siffror, alltså guidning från vdn där då, med hans egna estimat på hur många hästar som kommer att vaccineras. Hur många hästar det faktiskt finns i de länderna som man kan tänkas ska vaccineras. Mm. Och sen priset då. Så, nej, riktigt intressant case. Man får väl dyka in lite djupare här själv också, känns det nästan som, och läsa in sig mer på Intervac. Verkligen. Ja, det är mitt disclaimer där, det är att det är mitt tredje största innehav, så att det är, om man utgår från min portfölj, så finns det ju absolut intresse att läsa på mer. Ja, jag tror att de som lyssnar, så är det säkert många som också är sugna på att läsa in sig mer. Och du delar ju med dig där av några analyser också som du tyckte var, kunde vara värda att läsa på om man ville sätta in sig mer i caset. Mm. Jajamän. Ja, men perfekt. Vi ska se om det kommer in några frågor här från de som lyssnar. Ja. Tobbe, har du något rent spontant så här? Nej, jag har faktiskt ingen spontan fråga så där. Jag tycker att det var en väldigt bra presentation. Så att ingenting där faktiskt. Vi pratade ju också lite om, eller jag tänkte på hur ser trenden ut för hur ser trenden ut för hästar nu för tiden? Alltså, får vi fler hästar i världen årligen, eller står det still, eller går vi neråt? Har du kikat någon på de siffrorna också? Jag kan inte säga exakt vilket försäkringsbolag det var nu, men jag är ganska säker på att det var Agria djurförsäkringar. Att de hade upplevt en 19% ökning i antalet vaccinerade, eller i mängden vaccinationsförsäkringar då, eller försäkringar för hästar. Mm. Och det kanske kan vara en indikation då på att antalet hästar har ökat i Sverige. Det skulle kunna vara att fler känner sig benägna att vaccinera, men jag tror det visar ändå på en trend på att det har ökat i Sverige då, mer som hushållsdjur då, även om mängden hästar totalt i världen räknar jag med ganska flat. Jag räknar med att det krymper något i Europa över den här 10-årsperioden, men att det växer något i USA, och att det kompenserar. Så egentligen det jag har gjort är att jag har räknat på samma som idag 10 år framåt, för att där det växer kommer det kompensera för där det krymper. Mm. Mm. Nice. Och sen hade vi vaccin för gris också, som du nämnde lite där. Hur låg det till i tidsmässigt? Är det också, vad ska man säga, Strangvac är ju obviously det som ligger närmast marknaden då, om jag förstått det rätt? Ja, helt klart. Och hur ser det ut på grisfronten, om man kan säga så, tidsmässigt? Det man kan säga är att det är nog många år kvar. Jag tror det kommer 2025 ungefär, att man kan räkna med att de säljer då. Så det är ju 4 år. Man är ju fortfarande kvar i prekliniskt fas. Man har ju inte egentligen testat det så mycket på riktigt. Och det är också en fråga om ett helt annat typ av vaccin. Och här då, om jag utgår från Hans Isos, delar ju gärna med sig av sina anekdoter från hans möten med ledningen. Och han säger det att han har varit på plats och så har han fått se dunken som är till för det här grisvaccinet. Så det är ingen fråga om att man ger en spruta in i muskeln, utan det här är en fråga om att man säljer en 5-liters dunk som man häller ut över mat och så vidare för grisar. Så det är en helt annan typ av produkt. Mm. Och där ska man inte räkna med några 100-150 spänn i vinst per dos, utan kanske 5-10. Mm. Men det är ju större kvantitet på det. Ja, helt klart. Hästar, som sagt, 60 miljoner, grisar 1,2 miljarder. Så att skiljer sig lite. Om man skulle man få samma penetration då, så blir det ju i alla fall lika stort eller större. Så att, det får man nog inte. Men jag tror det är en stor potential för bolaget oavsett. Och lyckas man, så är det bekräftat. Det är ju plattformen, och det tycker jag nog ska vara värt en del också. Mm. En liten premie på det, så att säga. Precis så. Mm. Mm. Ja, men riktigt roligt case här. Vi får se, det kanske dyker in lite DMs till dig nu på Instagram med folk som är sugna på caset. Ja, det är de helt klart välkomna att göra. Du är ju sällan bang på att diskutera lite aktier, det vet man ju. Så är det. Jag tänkte på, du sa på fredag kommer det, vad var det för av, eller var det något som skulle kommuniceras ut då?
Ja, det är väl egentligen då man hoppas. EMA har nu, jag tror de börjar, det är imorgon eller övermorgon och sånt där, så börjar de nu och så sitter de och jobbar igenom ett antal olika förslag som kommit in för godkännande och så vidare. Och tanken är väl egentligen att jag tror inte VAX. Jag kan inte säga om det är den 17 eller den 18 om jag ska vara helt ärlig just nu. Men det är en fråga om väldigt nära i tiden. Och då tror jag den 18 då så kommer EMA säga att deras åsikt är att det ska godkännas. Då kommer nog Intervac gå ut med ett pressmeddelande och säga att EMA godkänner. Och sen så ska EMA skicka till EU-kommissionen. Och då ska de formellt godkänna det. Och där tror jag faktiskt aldrig de har nekat någonting som EMA har godkänt. Så att det är egentligen bara en Okej. fråga om att det tar 2 månader extra och så ska de säga ja. Ja, får man se. Det är ju kul att följa faktiskt i veckan. Får man väl ha lite extra koll på Intervac. Jag har med den på några bevakningslistor mer på grund av vad säger man, teknisk analys då som de ploppat upp på. Men då får man ha ett litet extra öga här och se om det kommuniceras ut något från Intervac i veckan. Det blir kul att följa nu när man fått höra lite om caset. Ja, och även om man inte äger aktien så är det jävla kul det här att vi kan, att det kan bli Sveriges första vaccin och så vidare i EMA. Så att det känns ganska stort ändå liksom. Ja, precis. Man får, om man inte äger aktien får man vara glad som glad åskådare och stolt svensk får man väl vara då om det skulle Precis. godkännas. Precis. Nej, men riktigt kul. Vi hoppas ju att det var uppskattat från alla patrons här också.